Jag ska bestämma -vektorn, hur stor den är. Och då kan jag tänka så här att jag parallellförflyttar den här vektorn så den kommer in i Origo. Och då brukar jag bara ta och rita ett sånt här litet kryss här precis i starten. Och så tänker jag mig okej okay, nu befinner jag mig i Origo oavsett var någonstans den här är ritad. Så det här är Origo. Och för att komma till spetsen här. Hur måste, hur måste jag förflytta mig i x-led? Jo, jag måste gå 1, 2, 3, 4 steg till öker. Så x-värdet ökar med 4. Och det betyder då att jag skriver på följande sätt. Jag skriver u-vektorn. Och så får den en x-koordinat som är 4. Och så sen när jag kommit dit, hur mycket måste jag gå upp? Jag måste gå 1, 2, 3 steg upp. Så då får jag y-koordinaten 3. Så y-vektorn är 4, 3.